är det väl så att det är Bobby Axel som tar täten, så kommer Heter på insidan och går upp, och så har vi också en röd Saab som är 45, det är Jan Åkerström, och då har vi Sundström på en fjärde som har full poäng när det är så här långt. Så har vi Christer Sundström på en fjärde, och Christer ligger och jagar precis bak i hasarna på Åkerström, Tomarpskillen, och folkvagnen ser väldigt platt ut, tycker jag, där fram. Ser inte ut som man har någon framme, där kan man ta och putta med den. Ut på sista varvet, där vi på Axel, med hittehjälten. Tredje och Sundström på en fjärde. Sundström tar ett långt ytterspår där, och så snikar han in, ser om han kan ta sig förbi på innen. Men det går inte, det är fullt där redan. Om inte, vad heter det här? Alldeles strax.